Nu vet inte jag hur hussvamp ser ut, men om jag var en hussvamp så hade jag sett ut ungefär så här. Oj. Nu har vi faktiskt fått post, jag hör. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Vi börjar sakta hitta rutinerna här i vardagen. Och det är så skönt. En av rutinerna är att kolla Marketplace. Vi behöver ju hålla budgeten nere så vi jagar fynd hela tiden. Natt som dag. Det är jättemånga som har undrat vart vi bor under tiden vi renoverar och vi hyr ett hus bara ungefär 150 meter från vårt hus. Ägaren Lydia, hon bor utomlands under vinterhalvåret i Indien. Hon tycker Frankrike är alldeles för kallt på vintern så det löste sig väldigt smidigt med boendet. Matte och Bosse, de tycker om Scrollningen på Marketplace, den ledde fram till att jag hittade en varmvattenberedare. Så den ska vi åka och köpa under dagen. Men först ska vi ner till huset och kolla lite mer. Men det här ser ju bra ut, älskling. Visst gör det? Nu ska vi bara spraya väggen lite, Lola. Sen går vi på promenad. Hur känns det då? Hårt. Det här är ju det som du gjorde en dag tidigare. Det är stenhårt. Vad skönt, Daniel. Men ändå så tar det ju flera veckor innan det karboniserar helt liksom som det ska. Så att ni förstår, det som har rasat ur, det är det som sitter där. Det här var en öppning. Här gick kanten på öppningen rakt ner. Så hela det segmentet har rasat ur. Så det är det som ligger här på golvet. Här var det ju en öppning. Det kan ju se plankan där. Det var liksom typ ett skafferi. Så det kommer ju... Vi får se om det är vettigt eller om vi måste stänga igen alltihopa här. Då får vi väl plocka sten på gatorna. Byn som vi bor i, som vi kallar för vår by, den heter Saint-Nazaire de l'Adresse och den har väldigt gamla anor. Den sträcker sig tillbaka ungefär 1000 år. Idag finns ungefär 300 invånare här. Byn ligger otroligt vackert, mitt insprängd i bergen och är precis som man tänker sig en fransk by. Gamla hus, trånga gränder, franska balkonger och det hänger nästan alltid tvätt ute någonstans. Även om det är litet så finns allt vad man behöver i närheten. Vi handlar ungefär 25 minuter bort och har ungefär 40 minuter till Medelhavet. Ja, just det. Varmvattenberedaren. Vi lyckades hitta den på Marketplace. Vi hade budgeterat för 15 000 kronor för varmvattenberedare och lyckades köpa en för ungefär 6 000. Så det var ju helt rätt håll med tanke på vår tajta budget. Je prends une adresse, s'il vous plaît. Alors, 40. 40, okej. Comment on dit 40? Ja, can you text sms? Vi får ju ofta frågan om någon av oss pratar franska och svaret är nej, inte ett dugg. Och fransmännen är inte jättesugna på att prata engelska. Men om man använder Google Translate och man kämpar och försöker så brukar de flesta mjukna och när de väl har tröttnat då kommer engelskan fram och då löser sig det mesta. En Google Translate, det löser ju i princip alla situationer oavsett hur gammal den man pratar med är. För de som är äldre kan faktiskt inte engelska överhuvudtaget. SMS for the address. Yes, please. Go around.
Här får man inte lyfta, va? Nej. Nu är varmvattenberedaren hämtad och lastad och då är det vilodag imorgon, för då är det nyårsafton. Frankrike är känt för sin mat och maten håller jättehög klass och ligger prismässigt lägre än i Sverige. Ungefär 30% lägre kan man säga överlag. Lunchen är dyrare, middagarna billigare. Äter man lunch ute då får man en 5-rätters eller 6-rätters för ungefär 200 svenska kronor. Kanske någon krona mindre. Men om du går ut och äter middag, Det var då krämen blir det till. lite billigare. Då ligger man på ungefär 300-325 kronor per person. Okay. Det är också en ny upplevelse för Eleonora som får prova nya smaker som hon inte riktigt är van vid från Sverige. Det du har som ligger högst upp på tallriken, det är ett ärtskott. Ja, sen är det där med vinet. Vi befinner oss i en av världens största, om inte världens största, vinregion, Languedoc. Här finns allt. Om du går ut på din lokala restaurang eller bar och köper ett glas vin, då kan det kosta så lite som 1,50. Alltså 15 svenska kronor ungefär. Men om du vill ha ett gott vin som är billigt, då ber du om husets vin. Då får du ett glas av någonting som är utvalt för att det är bra och gott och ekonomiskt. Men en sak som är värt att nämna, det är att maten är oftast lagad från grunden. Man fuskar inte. Maten är enkel men extremt god i många fall. Jag är så mätt. Du är mätt? Jag får inte i mig mer mat. Jag är så trött. Alltså jag hade gärna velat haft en liten säng här. Ja. Men nu är det i alla fall ljusshow. Ska vi försöka gå på? Om 1,5 timme. Nej, inte klockan efter 11 nu. Är det verkligen? Nej, 22.55. Ja. Det är en timme kvar. Var det gott? Ja, det var jättegott, men jag är fruktansvärt mätt. Ja, det är så här. Jag vill nästan äta den lite nu för att För att du fick det gratis han var så och du är så gullig och snäll. överraskade oss. Ja, nu är det bra kallt. Nu ska vi se om vi hittar fram till den här ljusshowen då. Som är någonstans här framme. Det är det som vi ser här framme. Okej. Det ser ju väldigt mysigt ut. Ja. Det gör inget. Finns Fredriks kakor, gumman? Nej, inte den! Den! Wow! Kom så går vi dit! Lola är den enda ungen. Klockan är nu 23.52, så om 8 minuter så är 12-slaget. Gud vad fint det var här, Daniel. Ja, verkligen. Titta vad mysigt. Det är nästan som att det är riktig snö. Ja, kom ska vi gå här emellan då? Titta, det ska vara som att det är frost här. Vad duktiga de är. Det ser ju verkligen ut som det. Ja, titta där då. Pingviner. Gud, jag skakar så jag kan inte hålla kameran för det är så kallt. Jag fryser också jättemycket. Gud, Nu gör vi det det här är bara. runt nollan. Ja, så fort 12-slaget har varit så. Så fort 12-slaget är över så åker vi. Ja, Ja, titta där kan man sitta. det är om 5 minuter. 5 minuter, Paula, håll oss. Vi får inte glömma att filma och ta en nyårspuss. Det måste vi, älskling. En puss på varje sida av Lolas kind. Nej, vi måste Ja, pussas. okej, vi också då. Där borta vid trädtopparna. Woho! Oj, vad fint! Oj, en till! Woho! Bonsoir et bienvenue. Le Rive Brésil est heureux de vous présenter un nouveau show de la Franco Musicale. Bon spectacle. Gott nytt år, älskling. Gott nytt år, älskling. Lola, nu står det 0000. Det betyder att nu blir det ett nytt år.
vi har ju lite otur. Det här är en av de kallaste vintrarna på väldigt, väldigt länge. Eller, alltså inte kallt i minusgrader utan mer att själva kylperioden har varit väldigt lång i år. Men nu börjar vi äntligen se solen och plusgraderna börjar komma tillbaka på nätterna. En annan sak som är stor här, det är ekologisk odling. Och vår by, den är en så kallad zero-fytoby. Det betyder att här har kommunen förbundit sig att inte jobba med bekämpningsmedel. Skolan äter ekologisk mat och så vidare. Wow, vad hemskt! Vad rasar är det? Kolla in i vardagsrummet. Ja, trappan är försvunnen. Men vad har hänt på väggen där inne då? Bara Det här gjorde Daniel i natt. Han börjar med... Ja, han har gjort den här väggen då förstås. Den hade vi gjort innan. Men också in i vardagsrummet. Och det känns härligt. Jag slår på elen! Kanske låter. Det lät inte. Den här väggen är jättefin. Den är superfin. Jag hoppas hela det här huset har lika fina stenar. Ja, det hoppas jag med. Alltså hela den här huskroppen. Ja. Det här är också skit. Ja, det Fan, är jag vill inte ens peta här. men det är också ett valv, eller hur? Vilket, Här kommer vi få göra någon välvd ställning på skivor så. Och sätta stämp här under antar jag. ja, det antar jag. Ja, jag antar att det blir så. Alltså det känns typ så som man gör så. Ja. Och sen då kan vi blåsa rent här. Ja, köpa en och köra sticksåg så man kan kanske ta typ några grövre Men- reglar och såga i den där formen. Men i där inne då? Det måste ju vara lika dåligt i mitten. In där i mitten. Som Ja. det är här utanpå. Mm. Håller skiten ihop när man bara kladdar i nytt på utsidan? Ja. Alltså grejen med de här valven, det är att stenarna ska bära valvet. Man har ju lagt i stenarna och sen har man tagit bort formen och då ska ju stenarna hålla alltihopa. Så bruket är ju bara till för att stabilisera upp allting. Så det borde, om jag tänker rätt, funka. Men jag tänker inte alltid rätt. Jag älskar att vi står här, hela huset kommer rasa på som vi bor här. Ja. Nej då, det tror jag inte. Nej men vi får väl bara fixa i ordning det så gott det går. Det bara rasar. Jag har lärt mig en sak också. Kolla här. Om du tittar här borta. Nu ska jag se om det går att se. Där uppe sitter en träkloss i väggen. Ja. Ja. Här ser man att det har suttit en träkloss. Så det de har gjort är att de har alltså putsat in träbitar för att kunna skruva saker i väggen. Så det sitter träklossar bakom. Om man vill ha någonting att hänga upp något. Liksom. Och det kanske kan vara klokt att ta med det då sen. Att vi, om vi ska ha en tv upphängd någonstans eller så att vi faktiskt gör en ställning bakom i trä. Som man kan skruva ordentligt i. Jag vet inte om man gör så, men det verkar som att man gör så, tänker jag. Okej. Jo, du, apropå golv. Vad snyggt det blir när man tar bort det och man bara kör terrakottat rakt ner mot så här. Exakt, visst blir det. Vi ska inte ha några lister och skit här. Och ingen kant här, det ska bara vara... Ser du här? Ser du det här? Ja. Det är så jävla dåligt där. Ja, men rör det inte då. Det Man här ska hade bara jag- pilla bort. Man ska bara pilla bort ungefär till andra leden på fingret. Jo, jag vet. Så låt bli nu. Så gör vi det där. Jag tänkte så här, vi tar allt sånt där när det är dags att pilla på det. Så pilla inte nu. Jag Hallå? kan inte låta bli. Hallå? Jag bara pillar lite. Hallå? Börja riva i badrummet, ta bort kakel, handfat, toalett, alltihopa ska ut. Så att det är bara att riva, vad du vill. Ja, har vi skruvdragare här? Nej, men det går väl att lösa. Ja, Vi kan hämta det. right. Sluta peta, gå och riv.
det här hittar vi precis. Det här är ju lite oroande. Nu vet inte jag hur hussvamp ser ut, men om jag var en hussvamp så hade jag sett ut ungefär så här. Det här är precis under där vattnet rinner in som mest. Här kan man se hur liksom väggen har lakats ur under åren av allt regn som har runnit in. Och här har nu den här svampen börjat växa. Jag blir ju orolig av att se sånt här, så jag tänker att jag kommer inte ta reda på vad det här är för svamp. Jag tänker bara bryta bort den och skicka ut den här ur huset. Jag vill inte ha den här kvar. Okej, nu är jag nere i trappsteget lite grann här och då kan man ju se att här är det mycel som kryper överallt här. Så den har ju liksom angripit allting under här också, vad det nu är för någonting då. Och ja, det är ju uppenbart att det bott någonting i den här trappsteget från början, det är termiter eller någonting. Men jag tar bort det här och sanerar bort skiten bara. Oj, men gud, det är trappen. Bjälken som liksom bär upp nästa plan här. Men gud. Alltså jag har ju bjälken här så jag tror att den lyfter ligger på det. Men Nej, men det här är ju påsatt efter Daniel. Ja, det är det. Jag blev lite orolig. Det är för den här dörren. Jag tror inte du behöver vara det. Oj. Kära någon. Akta lampan. Men du, varför gör du så här? Jo, för kolla här. Hela den här. Det här är bara mörket trä. Kolla. Hela trappsteget är uppbyggt av det här. Och mycelet är i den där trappan. I trappsteget. Ja, jag vet inte vad jag ska göra om vi bara ska släppa det här för stunden. Ja, nu släpper vi sönder. Det känns inte helt hälsosamt där. Det stoppar min näsa nu. Det stoppar min näsa, men du har också stått och rivit badrummet utan munskydd. Ja, det är möjligt det också. Ja. Det är det jag säger. Vi kanske måste fortsätta riva även om vi börjar bygga upp där nere för att bli av med sånt här mögelskit. Vi vill inte ha det i huset vi bor i. Vi har fått post. Ja, nu har vi faktiskt fått post. Jag hör. Ska vi se. Tror att det står där, kära pappa. Kommer ni ihåg kortet till déchetteriet? Vi har det, vi kan använda det. Kolla. Underbart. Kati Access Déchetterie. Bra! Då måste det här ligga i bilen. Så vi kan slänga skräp under det. Bra! Kul! Hej! Är ni redo att lasta massa grus? Det är vi! Ja, bra, kom ner då. Är vi lika dammiga du och jag idag? Ja. Ja, det är helt fantastiskt. Äntligen! Ja, är du glad att se Henry? Ja, Jo, det var du själv här. Vad har hänt här sedan igår då? Här har det hänt jättemycket, kolla. Ja, alltså det vill säga jag var ju här igår så jag vet ju. Oj, upp och hoppa Lola. Brappapap. Upp och hoppa. Visst känns det större här inne? Inte när man står åt det där hållet, men när man står här. Så känns det är ja, men alltså jag ljusare. tycker absolut att det känns större för det är ju ljusare här. Så det är klart att det är jätteskillnad. Det känns som att det är lika stort som det. Ja, Det har du stämmer. rätt i. Jag kom ju på en bra teknik igår. En skitbra teknik. Just det. Jag ska visa. Eftersom det är svårt att få loss putsen liksom, den sitter ju som berget. Så gör man så här innan. Knepet nu det är att det som händer är att putsen släpper i stora sjok bakom här. Här är jag förberett och gjort likadant här uppe. Så om jag går in här bakom nu så är det liksom, jag får använda min lilla hammare till det här, men då är det liksom lös. Så det rasar bort. Och det sparade mig sjukt mycket tid. Så det bästa jag kommit på hittills, för att det här tog säkert 45 minuter att göra. Medan den väggen bakom tog kanske 2 timmar. Nu är vi i badrummet. Ja. Så vad är tanken med layouten här? Alltså tanken med planlösningen, eller vad säger man? Ja, planlösningen. Tanken med badrummet är att vi kommer ha allting precis där det är nu.
duschen här bakom. Okej. Toaletten här, förutom att toaletten kommer gå ut från den väggen. Det blir sån här inbyggnadstoalett. Och sen blir det handfat där. Så det blir ingen... Och nej, den här väggen ska bort. Okej. Det blir ingen... Vi får se hur mycket, vad budgeten räcker till. Men jag hade gärna haft en glasvägg. Men det kanske får bli senare. Vi kan förbereda för glasvägg så kan vi köpa det sen. Här slutar ju liksom toaletten. Säg där. Ja. Så. Då Okej. har man ju plats att gå där. Ja, det blir ju tight. Jo, men den går inte hela vägen ut. Men sen den går dit. Ja. Du har ju liksom 60 Ja, just centimeter mellan. Beroende på size på handfatet. Ja, Nu har vi precis. inte köpt ett handfat än, så vi vet ju inte. Duschen blir ju bara som den är. Men jag tror att de har ju byggt upp golvet där. Sen är det ytterligare uppbyggt här. Utanför duschen. Och i duschen är det ännu mer uppbyggt. Så frågan är om inte det blir något högre. Sen är det något där också. Så frågan är hur högt taket här inne är egentligen. Men det känns ju väldigt lågt. Det Men är nu står jag ju jättekonstigt. också på 20 centimeter kakel här på golvet. Visserligen. Men vi vill ha bort den här väggen för det blir så murrigt. Jag vill få in ljuset i hela badrummet här. Alltså min fundering är ju om den här kanten som är här nere, om det är där avloppsröret går ner. För stammen kommer ju upp i hörnan precis där du står. Så någonstans så går ju avloppet ut till toaletten. Och det är också en sån här grej som kommer få avgöra hur vi gör. För vi måste ju dra om avloppet här. Ja. Det är någon ventilation där också. Vart tar det är den vägen? ventilation som går här. Vart tar den Och vägen? under taket här. Det kanske man ser på utsidan av huset. Ja, för det är något där också. Som jag hackade i hål i igår. Bra. Det är tegelvägg. Ja. Det är tegel. Det är lite småjobbigt. Bara man får loss den så går det att bryta loss skiten. Men att få hål på den är ingenting som man så här... man får ta i lite. Och den ska vi väl inte riva nu, eller? Jo, den ska bort också. Ja. Men jag tänkte nu. Vi är uppe i undergolvet på övervåningen tror jag. Är vi? Ja. Och här är en liten kvist. Och kolla, här har du tagit bort terrakottaplattor ovanför. Ja. Så är det, men då vet vi var vi är någonstans. Okej, det var ju positivt då. Sen här har det ju rört på sig också, så väggen har spruckit här. Vilket oroar mig. Ja, det... Vad tänker vi? Det var ju trevligt. Ja, alltså vi lär ju ha en glasvägg där. Mycket härligare det blir då. Ja. Nöjd? Ja, det är väl. Ja, då var det klart här inne också då. Ja, inte klart är det inte riktigt, men nästan. Ja, man kan säkert duscha här. Det är vattenledningarna som har gjort att sprickan är där. Så vi har liksom, det är inte att väggen håller på att rasa eller någonting. Vattenledningarna går där. Okej, så det är varmvattenledningar som... Ja, Intressant. de har gjort ett schakt här, kolla. De har bilat ur här för varmvattnet i alla fall. Och för kallvattnet. Ja. Intressant. Alltså det måste ju, och så ligger de mot varandra så det måste ha blivit att varmvattnet har värmt kallvattnet. Åh, Ja, nej. herregud. Ja, skitsamma. Det är ett väck här. Varför är det det? Sånt gör ju mig lite orolig. Och här har de ju lagt betong. Är det betongbjälke? Här är något som är trasigt. Är det en betongbjälke, Daniel? Nej. Det är betong, men de har använt puts med... Åh! Vad händer? Ja, det undrar jag med. Får du någonting över dig när du har det? Nej, de har bara byggt jättemycket. För att den ser ut så här. Det är därför. Den är liksom rund. Och då tyckte de att den var ful. Nej, Så då byggde de in den så att den blev fyrkantig. Vad tycker vi då? Nu ska du få visualisera lite. Akta lite, akta på kameran för säkerhets skull. Så.
Okej. Vad tänker du? Ja, men det är klart det ska vara trärent. Eller hur? Visst blir det snyggt med det, va? Ja. Ja. Alltså det är väl roligare om den är framme. Det är klart det ska vara framme. Vi fräser till den lite snyggt. Ja. Dessutom så händer det någonting mer än att det typ kommer in massa kompisar och börjar äta på den. Så då Då ser man. vet man det. Jag ser ner till badrummet här. Ja, men vad bra! Gå ner där får jag se. Va? Där är du. Oj, men vad högt upp du är. Ja. Ligger den mot golvet nu? Ah. Billy, billy, billy. Hej! Tjenare! Du, jag fick jord i munnen nyss. Du får inte pilla ner saker där, Lola. Nej, det smakar gammalt hus. Vad äckligt. Gammalt. Ja. Ja, jättegammalt hus. Idag är en stor dag. För att vi ska bestämma färg på väggarna. Ja, jag trodde du menade att vi var på väg till deschetteriet för första gången. Och ja, det är en jättestor dag idag. Det är en för att vi ska också dubbelstor dag. använda vårt sopkort för första gången. Men sanden, det är en stor dag. Ja, för det är att stort. när man ska välja sand, då väljer man också den färg man har på väggarna. Så idag är det point of no return. Ja, så den sanden vi väljer nu, den färgen blir det på väggarna. Okej. Nej! Hur nice! Vi är accepterade. Det känns helt sjukt. Ja. Mamma äter kyckling, pappa äter kyckling och jag är nummer för oss. Och du? Äter kyckling. Ja. Jag har inte smakat baguette men jag vet att det är gott. Mm. Smakar det samma sak? Ja, ungefär. Ofta äter det där va? Mm. Älskar det. Ja. Jag älskar också baguette. Ja. Baguette är det godaste. Bra grejer. Bra grejer. Vad är det där? Är det vad jag tror att det är? Ja, det är det. Nej. Ja. Ett såll. Pacat? Ah, oh. À quel nom je fais la facture? Pardon. Han kan också fixa faktura. Le nom, your name. My name. Merci à toi. Voilà, alors. Okej. Varför? Sable Enduro. Okej, där har vi. Ja, precis. De kostar då 3,40 för 35 kilo. Så det här var ju extremt dyrt. Ja, men hur kommer det sig? Vad har du valt? Vet du vad du valt? Nej, jag tog bara bra sand, alltså så här fin sand som är så snygg. Nej men, frågade du ingenting alltså? Nej, Nej men älskling. men det fanns ju bara en att välja på. Nej, det var en till här. Ja, men det var bara den som var att välja på. Då andra var så grov. Den kan du inte ha som ytterpuss. Nej, det Du var måste... inte grovt. Det låg lite grovt på yttersidan. Alltså det låg som att det var lite grovt som hade ramlat. Ja, men den var ju typ som den här färgen som den vi köpte på Brico Depot. Och den är ju skitful. Den här är ju så här snygg sand.
Men skitsamma, bara det är billigt. Vi har inte råd annars. Nej, men vi får ju... Hur löser vi det här? 70 euro. Han är där, du kan fånga honom. Ja, men vad ska jag fråga då? Fråga vad är det billigaste sanden? Vi har jättelåg budget. Ja, men jag vill inte ha den billigaste sanden. Jag vill ha den som är snyggast i huset. Nej men älskling, vi måste kunna ha råd att putsa huset. Jo, men vänta. Ja, det börjar ju sakta men säkert ta sig. Nu har vi snart rivit hela nedervåningen. Det är lite små pytsel kvar bara. Sen ska vi stabilisera upp väggen klart. Och sen kan vi börja göra badrum, kök och göra klart väggarna nere. Taket det kommer vi ta lite senare i vår. Ja, vilket projekt vi har tagit oss an. Jag lever mitt liv nu med damm i håret nästan hela tiden. Allting känns strävt. Men ja, det är ju skitroligt också så jag klagar inte. Tack för att du prenumererar på det här och tack för att du trycker gilla. Kommentera jättegärna med saker vi gör fel som du tycker eller saker vi gör jättebra eller bara om du har några råd eller tips. Vi vill höra allt. Och tack för att du delar det här vidare till sådana som du vet är intresserade av hur ett liv i södra Frankrike kan se ut och hur man faktiskt skulle kunna göra det här med en lägre budget än flera miljoner. Så till nästa avsnitt, ha det så bra så ses vi!